har du sett, va? Rosa mannen. Ny stor satsning på högutbildade invandrare och flyktingar. Avrättningen av den så kallade Oklahoma-bombaren skjuts upp. Andreas Vinciguerra framme i semifinal i Rom. Elfsborg mot Gais i Svenska Cupen och comeback för Anders Svensson. Tufft schema för Friends före Schlagerfestivalen. God kväll. Idag lämnar Högskoleverket och Integrationsverket ett gemensamt förslag till regeringen om en stor satsning på utländska invandrade akademiker. Tanken är att Sverige ska bli bättre på att ta tillvara kunskapen och kompetensen hos invandrare och flyktingar med hög akademisk utbildning. Och utbildningsminister Thomas Östros är positiv. De kör taxi, står i korvkiosken och städar. Akademiska meriter är ingen som bryr sig om. Att söka jobb på sitt eget expertområde verkar nästan lönlöst. Jag har skickat till exempel, det är ungefär 15 eller 20 brev per vecka och finns inte resultat. Vad har du fått för erbjudanden om jobb? Socialen i Skärholmen erbjudade mig att jobba som sandwichgubbe. Eller de vi ser reklamman. När han inte ville gå som sandwichman hotade socialbidraget. Doktorsexamen och flera års forskarerfarenhet saknar betydelse. Men nu vill Högskoleverket och Integrationsverket att regeringen satsar rejält på speciell utbildning för utländska akademiker. Det viktigaste som vi har kunnat se det är att man inrättar ett antal kompletteringsutbildningar på några högskolor. Som också permanenta så att man vet att man kan vända sig dit och man behöver komplettera sin utbildning på ett eller annat sätt för att få jobb. Det är en spännande tanke, det ligger väl i linje med det vi funderar kring, att försöka göra några högskolor till att verkligen bli duktiga på att både ta emot men också kunna erbjuda skräddarsydd vidareutbildning. Det finns närmare 100 000 akademiker födda i utlandet idag. Hur många som har jobb inom sina yrken vet man inte. För att utländska läkare och lärare snabbt ska komma in på den svenska arbetsmarknaden finns det kurser. Men dagens förslag gäller kompletteringsutbildning inom alla akademiska yrkesområden. Inte bara de där det finns brist på arbetskraft. Utbildningsministern vill trots positiv inställning ännu inte lova några nya pengar till en så stor satsning. Låt oss se. Jag vill titta på det inför den proposition om en öppen högskola som vi vill lägga till hösten. Och det är en viktig fråga, ekonomin. Men också organisation och engagemang. Den amerikanske justitieministern sköt idag upp avrättningen av den så kallade Oklahoma-bombaren Timothy McVeigh med en månad. Beslutet kom sedan det avslöjats att FBI undanhållit delar av vittnesmålet. 3000 sidor utredningsmaterial undanhölls Timothy McVeighs försvarare och oavsett om det var medvetet eller genom slarv. USAs justitieminister beslöt ikväll att skjuta upp avrättningen av Oklahoma-bombaren Timothy McVeigh till den 11 juni. Career attorneys at the Department of Justice are confident that these documents do not create any reasonable doubt about McVeigh's guilt, nor do they contradict his admission of guilt for the crime. 168 människor dödades, flera hundra skadades och 250 anhöriga till offren hade förberett sig på den intern televiserade avrättningen på onsdag i nästa vecka. This decision is going to create some frustration amongst people whose lives were destroyed and turned upside down, Mr. McVeigh. But it is very important for our country to make sure that in death penalty cases people are treated fairly. Det spektakulära skådespelet kring 33-årige Timothy McVeigh, ansvarig för det värsta terroristattentatet i modern amerikansk historia, fortsätter i press, radio och TV. Och den första federala avrättningen i USA på 38 år blir första sidestoff i ytterligare 4 veckor. Sverige i eftermiddags accepterade Kommunal det andra medlarbudet, vilket innebär att alla centrala löneförhandlingar i stort sett är klara nu. Just kommunalarbetarna blev vinnarna med 11,4% löneökning under 3 år.
När delegaterna från Kommunals avdelningar runt om i landet kommer ut här så kan man säga att årets avtalsrörelse är avslutad. Och just dessa förhandlare klarar nog mötet med sina medlemmar hemma ganska bra. Vi får ju jämföra oss med övriga på arbetsmarknaden så tycker jag att vi har lyckats bra. Bättre än vad jag någonsin har varit med om förut i alla fall. Vad tror du de säger hemma i Östergötland när du kommer tillbaks? Jag tror de kommer att bli rätt så glada. Rätt så nöjda faktiskt. Sen kan man alltid diskutera att vi kunde ha fått mer. Förbundet accepterade idag medlarnas andra bud. Och när avtalets tre år har löpt ut så har det inneburit 11,4% högre lön åt 500 000 kommunalarbetare. Hur lyckades ni få marknadens bästa avtal? Ja, det också vill jag påstå att vi medvetet och också väldigt på ett konstruktivt sätt har visat den situation som våra medlemmar befinner sig i lönemässigt i förhållande till andra yrkesgrupper på den privata sidan. I årets rörelse har de traditionellt manliga yrkena fått nöja sig med lite drygt 2% per år i påslag. Medan de kvinnodominerade handels- och restaurangförbunden har nått högre. Och med dagens avtal så blev alltså Kommunal vinnaren. Tror du att det kommer bli enklare att rekrytera till de här sektorerna nu? Det kan jag inte uttala mig om idag. Det här öppnar möjligheterna för att kunna faktiskt ha en bättre löneprofil. Det gör det. Men sen handlar det om många, många flera frågor för att kunna rekrytera människor till vården och omsorgen. Vad tror du att medlemmarna i Täby säger när du kommer hem? Ja, det återstår att se. Men jag kommer nog kunna förklara så att de kan bli nöjda. För vi har i alla fall fått det bästa avtalet. Och så marknadsnoteringarna. Dow Jones vid stängning minus 1% och Nasdaq minus 1,3. Stockholm minus 0,3. En dollar kostar 10,23 och en euro 8,96 idag. I Höganäs fortsätter utredningen kring mordet på den 13-åriga flickan. Polisen undersöker en sten som hittades i närheten av mordplatsen och som kan vara mordvapnet. Vid 18.30-tiden i tisdags var en hundägare ute för att rasta sin hund här i utkanten av Höganäs. Hunden reagerade då starkt på en sten som låg ute på åkern och började slicka på den. På onsdagen hittades Josefins kropp med svåra skador på huvudet. Polisen fick då också information om stenen och hittade något som föreföll var människoblod på den. SKL i Linköping har nu fått i uppdrag att ta reda på om blodet är Josefins. Sen har också talats mycket i massmedia om ett internetspår att Josefin möjligen har bestämt möte eller träffat mördaren via internet. Vittnen har uppgett för polisen att de hört Josefin säga att hon bestämt träff via internet med en person på tisdagskvällen. Men uppgifterna är inte bekräftade. Två av datorerna som Josefin använt har tagits i beslag för att analyseras. Det jag vet är att det innebär hårt arbete och det kommer vi att lägga ner på det här. Bara lösningen sen kommer det, har ingen uppfattning av i nuläget. Sista gången Josefin syns i livet är strax innan klockan 17 på tisdagen då hon cyklar genom centrala Höganäs. Ovissheten om vad som sedan hänt henne plågar Höganäs och hela Kullabygden. Livet har tillfälligt stannat upp innan mordet har fått en lösning. Tyvärr är det så att vi har ju inte lyckats lösa det här med Juliana som hände för cirka 2 år sedan. Och det är väldigt frustrerande, men jag hoppas att vi ska lösa det beträffande den här flickan den här gången. Författaren och teatermannen Uno Myggan Eriksson är död. Han blev 75 år gammal. Uno Myggan Eriksson blev en av våra populäraste radiopratare genom programmet Från scen och kabaré. Eriksson samlade en stor del av sitt vetande om scen- och filmunderhållning i uppslagsverket Myggans nöjeslexikon. Och 1987 utsågs han till filosofie hedersdoktor vid Göteborgs universitet. Hur dags skoldagen ska börja på morgonen har diskuterats en del på sistone. Och lagom till sommarlovets sovmånar kommer nu en ny forskarrapport som visar att det för många barn är för tidigt att börja skolan vid 8-tiden. Enligt forskarna borde skoldagen börja först klockan 9. Ja, jag håller fullständigt med. Vi har ingen sovmorgon, tror jag. Utan börjar vid 8 varje morgon. När skulle du vilja börja? Ja, det skulle vara bra med någon timme extra på morgonen så... Vid 9 kanske. Sömnforskaren Mats Gillberg samt 2 forskare vid universiteten i Umeå och Uppsala har gjort en enkätundersökning bland 2500 sjundeklassare. Och svaren visar bland annat att de som lägger sig sent har svårare att hänga med i skolan. De som regelbundet lägger sig senare, de får en senare dygnsrytm. Det vill säga hela kroppens system är senare inställt.
Och deras kroppar har alltså inte vaknat om de går upp klockan 7, om de ligger 2 timmar senare än en annan person. Jag är kvällsmänniska. När går du lägga dig? Det blir väl kring 11-12, någonting sånt. Och varför går du inte lägga dig tidigare? Det för det går inte att somna tidigare hur som helst, så att det är ingen idé. Idag är skolans tider anpassade till de vuxnas arbetstider. Lektionerna borde istället starta senare då eleverna är utvilade och har ätit ordentligt, anser forskarna. Det har ju föreslagits att den skulle börja 9 istället för som ofta 8:15. Och det 1 timme kan betyda väldigt mycket. Vad kan det betyda? Det betyder väldigt mycket för den som har svårt att komma upp på morgonen. Och så sporten som börjar med svenska tennisframgångar, Fredrik. Det stämmer alldeles utmärkt. Den svenska tennistalangen Andreas Vincigerra har nått sin största framgång hittills i karriären. Vinci blev idag klar för semifinal i Roms ATP-turnering efter seger i kvarten över israelen Harel Levy i 2 raka set. 7-6-6-2 till svensken som ställs mot antingen brasilianaren Gustavo Kuerten eller spanjoren Alex Correa i semifinalen. För mindre än 2 veckor sedan knäopererades Elfsborgs mittfältsstjärna Anders Svensson. Men redan idag gjorde han comeback i semifinalen i Svenska Cupen mot Gais. Anders Svensson fick börja cupsemin på bänken. Han kom in i 67:e minuten. Jag var lite nervös, var lite försiktig, lite väl försiktig kanske. Men kom in när de tryckte på lite också, det var lite otacksamt. Ja, Gais behövde trycka på i slutet för Elfsborg dominerade stort och tog ledningen efter drygt en kvart. Johan Karlsson nickade fram Kristoffer Arvhage, backen som räddade poäng mot Helsingborg i allsvenskan senast målskytt på nytt. Det märktes att det skilde en division mellan lagen. Stefan Andreasson spelade fram Fredrik Berglund. Berglund nöjd med att få straff. Den förvaltade Andreasson. 2-0 till Elfsborg i halvtid. Olle Nordin är redan finalklar med sitt AIK spionerade. Gais skapade något mer i den andra halvleken. Fredrik Lundgren sökte Thomas Johansson, Johan Wieland i Elfsborgs mål. Hemmalaget var närmare 3-0 än Gais en reducering. Johan Karlsson hade flera bra lägen att sätta trean. På sina dryga 20 minuter hann Anders Svensson dra på sig en varning. Det rådde oro i Elfsborgslägret. Skulle mittfältsstjärnan missa finalen nu? Svensson själv hade svaret. Varningarna går inte med i kuppen, som tur är. Annars hade jag nog inte hoppat in överhuvudtaget. I den 34:e minuten reducerade Gais genom Magnus Sköldmark, men Elfsborg vann med 2-1 och är klart för final mot AIK. Nej, vi har lite revansch att fordra där. Vi förlorade i finalen 97 mot dem då med 2-1. Så att, nej, jag hoppas att vi kan vända på det, ta lite revansch och vinna. Återstår att se. Finalen spelas den 25 maj. Över till hockey-VM där Tre Kronor imorgon möter Tjeckien i semifinalen i Hannover. Svenskarna väntar på guldfrälsaren Mats Sundin, men samtidigt riskerar bäste svensk så här långt Mikael Renberg att missa semifinalen. Hur är det med dig? Ja, det är rätt bra. Det är en liten stukad fot, så att vi får väl se. Jag ska upp och röntga den nu, får vi se hur det ser ut. Känns det nu som om att du kan spela imorgon? Ja, jag vet faktiskt. Det är svårt att säga, men det ska väl mycket till att om man inte ska spela. Men det är klart att är det något brutet eller något så blir det svårt. Gör det ont? Nej, inte så farligt nu. Det var värst i natt. Efter 14 dagar i Köln fortsätter nu VM-äventyret för Tre Kronor här i ett hett Hannover. Spelarna har precis checkat in på hotellet. All utom en, Mats Sundin, han anländer senare ikväll med eget plan. Ja, det betyder mycket. Det är ju en riktig världsspelare och han kommer att betyda enormt mycket. Men jag tror det är viktigt att vi inte tillförlitar oss liksom på att en man kommer att liksom lyfta laget ensam. Utan det gäller att vi alla fortsätter att jobba på och ser han mer som ett... han blir ju ett tillskott, men alla måste fortsätta spela bra ändå. Tillbaka till fotboll. Ett av allsvenskans stora utropstecken i år, IFK Göteborgs och landslagets... Tidigare så utskällde Håkan Mild är borta från all fotboll resten av säsongen. Mild har drabbats av diskbråck och kommer opereras så fort som möjligt. Och det här innebär att landslagsspelaren Håkan Mild nu missar de 2 kommande VM-kvalmatcherna mot Slovakien och mot Moldavien i juni. 29-åringen som var i sin livsform med totalt 5 mål under våren får istället sikta in sig på nästa säsong.
Och i Stanley Cup-slutspelet gick Pittsburgh med Johan Hedberg i målet sensationellt vidare till semifinal efter att besegrat Buffalo på övertid. Daris Kasparatis gjorde här segermålet och fastställde slutresultatet till 3-2 för Pittsburgh. Elgen Hedberg noterades för 28 räddningar och Pittsburgh får nu möta regerande mästarna New Jersey. Och efter segern i Masters och en månads vila var golfspelaren Tiger Woods tillbaka i hetluften igen. Och efter den första rundan på USA-touren gick Tiger runt på 66 slag och var delad nia tillsammans med svensken Gabriel Hjertstedt. Från tigern till hästar och dagens dubbel. Bilderna kommer från Skellefteå både ikväll och imorgon. Dagens dubbel ikväll, V75 imorgon. Favoriten är DD1, nummer 7 Bellman Töll. Kördes till ledningen efter ett halvvarv och har väl egentligen inga större problem att reglera fältet. 10 Black Giant och allra snabbast gick 6 Firetrack. Men då var ju nummer 7 Bellman Töll favoriten tillsammans med Ulf Olsson redan i mål. Favoritseger även i den andra avdelning. Inte mycket att bygga dramatik på när nummer 1 Trenchcoat Ola Hansson kunde hålla ledningen från början. Sen fick Ola bestämma som han ville och han körde ifrån resten med 10 How Powerful som närmast sörjande efter behag och med många längder. Nummer 1 Trenchcoat Ola Hansson. Kvällens synnerligen favoritbetonade dubbel 7-1 betalar åt sig 2,94. Sporten är slut för idag, men det pågår tävlingar av annat slag också, eller hur Anna? Ja, det gör det faktiskt, för imorgon hålls ju Eurovisionsschlagerfestivalen. Ett evenemang som tycks bli större och större för varje år. I år tros uppemot 120 miljoner titta på det här evenemanget i 30 länder. Och det är TV4-bekantingarna Friends som tävlar för Sverige med låten Listen to your heartbeat. Den energi där är en rockkonsert, där är en fotbollskamp. Den energi har vi försökt att lära i ett Grand Prix. Og ikke for at genere Israel, men for 2 år siden i Israel, der sad der 1200 mennesker og klappede. Det synes jeg simpelthen er kedeligt. Det tror jeg ikke holder. Det har varit tryckande varmt i Köpenhamn under hela slagerveckan. Og även inne på tävlingsområdet ökar nu slagerhettan dag för dag. Bakom oss ser vi Friends sitta och ta en välbehövlig paus efter de här intensiva repetitionsdagarna. En av de få pauser gruppen har haft möjlighet att ta. Jag tror jag har varit ute på stan 2 timmar i de första dagarna. Det är allt. Jag tror vi har 20 minuter ledigt varje dag ungefär, så att är det hårt. Jag vill ha en sån med tomat i. Finns en pirog med tomat. Hur hinner ni ta hand om er egentligen nu då? Hinner ni äta ordentligt och så? Ja då, vi hinner allt ta väl hand om oss. Det har varit mycket att göra, men samtidigt har man fått kvällarna för sig själva att sitta och mysa. Så att det har varit jätteskön vecka här nere. Hur har repetitionerna gått tycker du? Det har gått bra faktiskt, förväntan. Faktiskt så kändes det närmast 100% redan på första repet. För att vi har kört den här låten så otroligt många gånger som vi vann. Vi har spelat mycket live då, så att den sitter ju i ryggmärgen. Hur pratar ni sinsemellan då på kvällarna innan ni ska gå och lägga er? Ja, vi peppar varandra ganska så kraftigt i överkant kanske. Speciellt jag och Nina, vi är väldigt, vad ska man säga, frikostiga med komplimanger denna veckan. Det är bästa. Ni labbombar man. Ja, det gör vi faktiskt. Ja, det är tur att ingen hör. Titta på Nyhetsmorgon lördag som börjar klockan 9 imorgon bitti. Då intervjuas bland andra Hans Rausing. Tone strax med en solig väderprognos. Nyheterna och sporten önskar er en riktigt trevlig kväll. Samarbete med AMF Pension. En riktig god kväll. Som Anna sa, jag har en solig prognos att by på. Och det var också soligt på många håll idag. Temperaturen kom upp i nästan 24 grader i Arvika och i Torup. Soligt blir det också på många håll på kontinent imorgon. Främst här i de västra delarna och ner mot Medelhavet. Det är också här hvor vi har de högsta temperaturerna med dryga 20 grader här hvor varm luft strömmer upp söderifrån. Lite mer ostadigt och svalare luft som strömmer ner här med 14-20 grader i de västra delarna. Men kolla över Sverige, solar. Se på detaljerna här för imorgon, ja så blir det riktigt så soligt i de västra delarna. Lite höga tunna moln kan nog bli här i de östra delarna, men det blir en solig och vacker dag på de allra flesta håll. Och som vi ser här så kan temperaturen komma upp i gott dryga 20 grader inlandet. Men här vid kusten i samband med sjöbris, ja så får vi nog räkna med betydligt lägre temperaturer.
Och det är tört i skog och mark. Det gör att vi fortfarande varnar för bränder i östra delen av Götaland och Svealand. Och även längre norrut så är det för södra Norrland riktigt så soligt till en början. Men går vi längre norrut så ökar molnigheten på, halvklart till mulet och ett lätt regnområde som kommer att passera här längst upp i norr. Så får vi nog kanske räkna också med någon regnskurar här i fjällen. Och även söndagen ser ut att bli riktigt så solig och vacker. Som vi ser här, soler både för Götaland, Svealand, södra Norrland, halvklart till mulet när vi går längre norrut. Och med det så önskar jag dig en underbar fredagkväll och för de som vill så ses vi igen imorgon bitti. Hej då!